Vi befinner oss just nu på Münchenbryggeriet där Socialdemokraterna under den 10 och 11 november håller framtidsdagarna. Dagarna har över 700 deltagare och vi kommer att intervjua ett antal av dessa. Dels för att ta oss socialdemokrater på pulsen och dels för att ge er tittare en möjlighet för att se hur ett modernt parti arbetar. Framtidsdagarna, vilka förväntningar har du på dem? Ja, jag är här i egenskap av att prata om miljö- och klimatfrågan, så att jag förväntar mig spännande diskussioner om just klimatfrågan. Tack för vår största fråga. Vi ska ta ett avstamp för att lägga någon slags grund, peka ut någon riktning som vi ska åt. Jag tycker väl att allt är intressant, men själv är nu lite för miljö. Vilket område inom de här rådslagen tycker du är viktigast? Jobbfrågan, absolut. Men också internationell politik. Jag tycker att partiet har haft en väldigt oklar linje eller de internationella frågorna. Jag hoppas att vi inte under skolrådslaget ska diskutera sånt som har att göra med kepsar och mobiltelefoner, utan mer om hur man ger lika livschanser till alla. Rådslaget som arbetssätt, vad tycker du om det? Alltså det ger många möjligheter att påverka och det tycker jag är oerhört positivt. Nerifrån och upp ska vi påverka politiken, förändra den. Inte som Moderaterna gjorde, uppifrån och ner. Jag har varit mycket inblandad i skolrådslaget, varit mycket ute och snackat med folk och det är helt suveränt. Är det. En väldigt bra process där alla får tillfälle att vara med och där vi får ta ut svängar ordentligt i debatten faktiskt. Frågan. Nej, men det är väl att partiet känner att rådslagen spelar roll och nu börjar vi förflytta oss och partiet diskuterar. Det är det här som är politik. Som ni ser bakom mig så pågår framtidsdagarna fortfarande för fullt. Gå in på www.socialdemokraterna.se för att se mer om vad framtidsdagarna har gett och den här helgen. Titta även på vår kanal på YouTube. Tack ska ni ha.